Då borde ni se framtidsanalys och skötsel av tät och nära skog. Ja, jag heter Torgny Lind och Dimitris presenterade mig, så jag kör igång på en gång här. En bra presentation. Det här var ett samarbetsprojekt mellan Sundsvalls kommun. Främst de här Hans Asplund och Cecilia, de är med på mötet och ska få säga några ord senare här kring bakgrund och hur de använder resultaten från projektet. MSB var med på ett hörn. Skogssällskapet, som är driftsförvaltare, var med och hjälpte till. Och så var det ett antal, förutom mig själv då, som jobbar med skoglig planeringsdelen, Hureka, så var Anders Granström med som brandexpert. Andrew Butler och Björn Wiström också från SLU var med i projektet. Så jag tänkte redan nu lämna ordet bara lite grann till övergripande målen med Cecilia och Hans får säga någonting. För välkommen till er. Ja, fint, tack så mycket. Vi har haft ett jättebra samarbete här i projektet och vi ska säga något lite kort om vad vi hade för mål när vi tog kontakt med SLU, både SLU Umeå och Movium, plattformen nere vid SLU Alnarp. Så var det för att nå en ny inriktning på vår skogsskötsel, och vi kände att vi behövde ett väl genomarbetat beslutsunderlag för att kunna ta det i den riktningen. Vi såg också ett stort behov av att öka kompetensen, inte bara för oss själva, men för andra inom Sundsvalls kommun. Och framför allt har vi ett jättestort behov av att anpassa den skötseln som vi har av skogarna till nya förutsättningar som vi har idag i Sundsvall. Ni har det säkert också i många andra delar, men skogen används ju mycket mer hos oss nu för rekreation och friluftsliv framför allt. Men vi har också haft stor påverkan av vind, och från vår räddningstjänst har man också sett stort behov av anpassning av skogsskötseln kopplat till klimatförändringar och risker med eventuella skogsbränder i närheten av staden och samhällena i kommunen. Jag vet inte om du vill flika in något, Hans? Hörs jag nu? Ja. Hans Asplund heter jag och är skogsförvaltare i Sundsvall på Sundsvalls kommun. Vad jag vill flika, jag tycker Cecilia du säger väldigt bra, jag täcker väldigt mycket. Men jag kan ju som skogsförvaltare nämna att startpunkten gick ju 2013 när andra stormen rasade över oss. Då börjar vi inse att det här är ganska allvarligt. Och vi kan inte fortsätta med den strategi med det skogspolicy som vi hade inskrivet då. Det var enorma belastningar på skogen. Det har tagit oss 5 år att genomarbeta 2 stormar. Och alla som känner till storm så ger det ju inte några speciella pengar. Vår skog ligger tryggt mot samhället och det är väldigt mycket städning och elände och folk är jättebesvikna och det gäller att hålla balans i allting. Så att anledningen till att vi sökte upp i början tankar mot att rikta sig mot hjälp och stöd, det är ju där vi är idag. Det kan man säga. Ja, ni har sett lite de här målen. Hans och Cecilia presenterar målen med de här analyserna. Så jag får tacka er tills ni kommer tillbaka senare. Vad krävs då för en sån här framtidsanalys av sån här tät och nära skog då? Ja, man vill ju data om skogen då. Hur ser skogen ut? Egenskaper på skogen då i form av ett register då. Och så behöver man göra ett syfte med analysen då. Vad vill man ha ut av den här analysen? Vad vill man titta på? Vill man titta på en skogsskötselstrategi som idag, eller vill man ha någon större förändring i strategin och vilka effekter får den då?
Och det här är någonting som man måste komma fram till i samråd med, man kan kalla det beställare, analytiker och experter då. När man kommer fram till det, då är det väldigt värdefullt, speciellt i tätortsnära sammanhang, med kartinformation som man kan styra. Ofta är det väldigt mycket där med styra skötseln till olika områden. Kommer tillbaks till det. Sen behöver man ett skogligt system då, som man ska kunna skriva fram vad händer med skogen om man gör på ett visst sätt. Om man har en viss skötsel, det får ju effekter på framtidens skog så att säga. Och kunna simulera det då. Och när man har gjort de här simuleringarna och fått en mängd resultat så måste man ju, det kommer ut väldigt mycket data från det här skogliga systemet där som man behöver analysera och dra slutsatser av också. Som det blir ett beslutsunderlag då. Så först och främst indata. Det finns ett beståndsregister då för Sundsvalls kommun här med skogliga data och kopplat till kartan då. Så det importerar man direkt in i det här skogliga systemet. Och det är ju de här traditionella data egentligen kring virkesvolymer, vilken träslagsblandning man har för respektive avdelning, ålder, produktivitet, hur skogen växer, målklasser inte minst, vilken inriktning om det är, det kan ju vara att det är fri utveckling, det är klassat som lämnar orört för biologisk mångfalds syften. Vegetation, fuktighet, höjd och så vidare. Så det data fanns ju då i det här sammanhanget från en plan, då, ett register. Och som Hans sa, det är väl stor del av skogen ligger ju nära tätort eller inom tätort. Ni ser Sundsvall där, lite smått i mitten av bilden där. Man ser att det är väldigt mycket skog kring tätorten. Men även kring andra mindre tätorter, Indal, Liden och så. Så mycket av den skogen är ju nära bebyggelse där folk bor då. Sen är ju nästan en tredjedel egentligen helt inriktad på biologisk mångfald, med eller utan skötsel. Det är ett ganska högt virkesförråd, det vill säga att det står rätt mycket skog på marken, skogsmarken. Och det är ganska mycket äldre skog också. Eller det är mycket äldre skog. Sen när man har fått till en data och diskuterar man ju skötselstrategier då, och det är ju samråd då med, inom projektet. Vi hade ett antal möten där Sundsvall fick beskriva vad de ville ha ut analysen, och sen är det lite grann så att allting går inte att analysera i det här skogliga systemet, så det blir ju lite grann ge och ta då. Vad kan man göra, vad kan man inte göra och vad är man mest intresserad av då? Och då får man fram så kallade scenarier. Och de här scenarierna då, det är ju då, man har ett övergripande mål. Det kan ju vara som att man vill analysera, vad händer med skogen i framtiden om vi fortsätter som idag? Den brukar nästan alltid finnas med i sådana analyser. Man vill ha någon slags referens då. Man kallar det dagens skogsbruk eller referens då. Men då vill man ju ofta analysera, vad händer om man ändrar den här strategin och skötseln? Vad händer då? Vilka effekter får det då? Och de måste vara ganska detaljerade beskrivningar av skogsskötseln då, för att det ska bli bra analyser då. Så det här är lite, det är en process då där man, när man går igenom vad menar man med en dagens skötsel, vad menar man med en olika förändrade skogsskötselstrategier. Och i Sundsvalls kommun då gjorde vi simuleringar av 5 olika scenarier. Dagens, då definierar man hur sköter man skogen idag och vad skulle hända om man fortsätter som idag då? Vilka effekter får det på skogen? Men då gjorde vi som en jämförelse, gjorde även simuleringar på ett scenario som jag kallar produktion då. Det är egentligen ett, jag brukar kalla nästan bolagsskogsbruk mer åt det hållet, alltså det är virkesproduktion i huvudsyftet. Hög produktion, ekonomisk avkastning. Sen har vi lite grann geografiska läget för Sundsvall, det här med brand. Att om man vill minska risken för brand och kanske framförallt effekten om det börjar brinna. Den här skogen är ju väldigt nära bebyggelse i väldigt stor del då. Och
lite beroende på hur skogen ser ut så får man ju olika effekter om det skulle börja brinna. Och även risker för att det börjar brinna. Som Hans sa så har ju Sundsvall haft problem med mycket stormskador då. Och man kan ju sköta skogen på olika sätt och då blir skogen olika känslig för storm då. Man kommer ju aldrig komma ifrån stormskador helt och hållet, men man kan göra rätt mycket när det gäller risker för att det blir större skador. Sen ett sista scenario där, det är att utveckla skogens sociala värden ytterligare. Ja, men ytterligare beror lite grann på att dagens skötselstrategi är ganska inriktad på sociala värden. Vi kommer att se det senare här när jag visar lite resultat. När man har bestämt de här strategierna och de här scenarierna så går man ofta tillbaka till vilken kartinformation har man och vad behöver man för att kunna styra den här skötseln i de olika scenarierna till olika områden, olika bestånd. Och det kan ju vara så här relativt enkla målklasser, exempel till vänster här. Det är något som kommer från registret. Då. De röda det är bestånd som man inte gör någon skötsel alls i. Det är NO som vi kallar det, naturvård orörd. Målet är att bara lämna dem för fri utveckling. De här gulaktiga, det var NS då. Det är en sån här naturvårdsskötsel. Det är ju då att man vill bibehålla eller öka biologisk mångfald genom en viss skötsel. Då. Det kan vara ett vanligt exempel är att man bibehåller lövet eller ökar lövandelen. Kanske tar bort gran i gallringar. Skyddade områden, den kartan finns ju också som man använder kopplat till de här NONS också. Och i Sundsvalls fall var det nästan en tredjedel hör till skötsel för att öka biologisk mångfald eller bibehålla den. En annan karta vi använde var tätortskartan för att titta på hur stor del av skogen låg inom tätort eller inom 300 meter från tätort använder vi. Den gula delen här är tätortskartan då, och så ser man att de ljusblå är lite svårt att se kanske, men det är inom 300 meter eller inom tätort då. Där fick man en specifik skötsel i det sociala scenariot till exempel. Bebyggelsekartan använder vi i brandscenariot där att inom 100 meter från bebyggelse har man en annan skogsskötsel. Så när man har så att säga styrt upp skötseln kopplat till olika geografiskt läge simulerar man framtiden med hjälp av Eureka då. Det är skogsplaneringsverktyget. Och Eureka det är utvecklat under ganska lång tid på SLU. Främst på min institution men även i samarbete med Skogforsk. Och det pågår fortfarande en utveckling, men det är vi som handhar systemet då. Och det är för att kunna skriva fram skogen över tid då. Och det man ofta tittar på det är då effekter av olika sätt att sköta skogen. Om man sköter skogen på ett visst sätt, vad får man för träslagsfördelning i framtiden exempelvis? Hur stor blir andelen gammal skog? Vad händer med skogen? Man får det över tid beroende på vilken skötsel man har. Då. Man får även utfall av nyttor. Då. Det är ju det man kanske mest tänker på som skoglig planerare. Det är ju virke, vad man får ut i timmer, massa ved. Då. Men även andra nyttigheter som för rekreation, klimatnyttor. Hur mycket kol finns det i skogen? Hur mycket binds det in? I vissa fall kan man ju ta ut även sådana här grenar och toppar. Då. Biomassa till värmeverk och så. Och det räknar även på ekonomin. Vilka effekter av olika sätt att sköta skogen på ekonomin. Det här är lite schematiskt, väldigt enkelt Eureka-systemet och Eureka-planvis som vi använder. Det består väl, jag har inte räknat de här ekosystemprocesserna, det skogen växer över tid då. Det styrs av tillväxtmodeller då. Men för att kunna använda dem behöver man ju indata och det fanns i det fallet från Sundsvalls kommuns skogsbruksplan då. Och man
bestämmer då skogsskötselåtgärder, och de ser lite olika ut beroende på vilken strategi, vilket scenario man har då. Och det inverkar på hur skogen växer, och det inverkar även på utfallet där av ekosystemtjänster då, virke, kolbindning och så vidare. Systemet levererar en mängd indikatorer, kan man kalla det, för i resultaten då. Om när man skriver fram skogen får man resultat var femte år då, 5 år framåt, 10 år, 15 år i resultat på avverkningsnivå till exempel, fördelat på timmer, massa, ved. Om man tar ut skogsbränsle, hur mycket energi man kan ta ut ur skogen. Rekreation. Det finns en väldigt enkel rekreationsindex inbyggt i systemet. Jag ska visa lite resultat på de här indikatorerna. Inlagring av kolen, sådär, hur mycket kol finns det i marken och i träden framåt i tiden, beroende på vilken skötsel man har då. Och hur utvecklas skogen, skogstillståndet, vad händer med skogen? Blir den tätare eller glesare, blir det mer eller mindre lövträd? Så vidare. Så det, man rapporterar mängd resultat. Och det vanliga i sådana här analyser, man tar fram och gör en simulering och så har man en återkoppling till beställaren. Där stämde det med vad man tänkte, till exempel stämmer kostnaderna med för avverkning med våra kostnader? Rimliga, så kan man få göra om lite grann när man tar fram de slutliga scenarierna då. Och när man har de slutliga resultaten då det är det man kan använda som beslutsunderlag från sån här analys. Scenariodagens då. Sundsvall har ju blivit där 3 gånger årets friluftskommun i Sverige. 2 gånger har de vunnit, den tredje gången har de delat första plats som man minns det. Så det är ganska mycket fokus på den här tätortsnära skogen. Men det är ganska mycket fokus också på biologisk mångfald. Nästan en tredjedel sköter man skogen för att gynna biologiska mångfalden. Och en ganska liten del virkesproduktion, ren virkesproduktion som ni ser här. Lite kort från dagens skogsskötselstrategier då. Man har en stor andel, man vill ha en stor andel blandskog i tätortsnära bestånd inom tätort och mindre än 300 meter från den här tätortsgränsen. Alltså man satsar på större andel blandskog än kanske man har haft då. Och där vill man även ha längre omloppstid. Man lämnar mer naturvärdesträd vid avverkning. Man gör avverkningen via trakthyggesbruk. Små avverkningsområden, man lämnar mer träd än man gör normalt i skogsbruket. Och man planterar utan markberedning och ganska glesplantering, och man röjer fram en stor andel lövträd, alltså efter röjning, man sparar en stor andel lövträd. Sen vill vi ha som en referens då mot dagens, så bestämde vi att vi gör en framskrivning av ett virkesproduktionsscenario, och där ser ni att på samma sätt gynnar man biologisk mångfald, men på övrig mark där har man inriktning på hög virkesproduktion helt enkelt. Och det är väl ganska traditionellt mer intensivt virkesproducerande skogsbruk då. Främst tall och gran då, mer barr än i dagens. Man gynnar tall och gran. Relativt kortare omloppstider. Man kan tänka sig gödsling på vissa arealer. Men man klarar ändå FSC-kraven. Det gör alla de här scenarierna. Det är ändå ett krav att klara FSC. Även i produktionsscenariot. Vindscenariot är på samma sätt. Man gynnar biologisk mångfald. Men på övrig mark här då. Där ser man... Målet är att man ska minska risken för stormskador eftersom man har haft stora problem med det. Och hur gör man det då? Ja,
föryngrar på samma sätt i princip, men markberedning, plantering. Man gör en tidig röjning och man lämnar mycket lövträd då. Och man gynnar även lövträd i gallring. Och man ser till att inte gallra när skogen är för hög. För gallrar man när träden börjar bli riktigt höga, så ökar ju risken för vindfällen. Och man har inte så långa omloppstider heller. För ju äldre skogen blir, högre den blir, större risk finns det då för vindfällen. Och även här klarar man FSC-kraven. Brand. Och sen är biologisk mångfald på samma sätt, på samma arealer. Däremot på nästan en tredjedel, vi kallar bebyggelsenära. Det är inom 100 meter från bebyggelse. Där anpassar man skogsbruket så att skogen ska vara mindre risk för brand och mindre effekter av brand. Och även här är en högre andel lövträd efter alla åtgärder. Man har ganska lång omloppstid då. Och man tar ut avverkningsrester i samband med åtgärder, exempelvis gallringar då, och slutavverkningar. För man vill inte att det ska ligga torra kvistar på marken som sen, om det bara brinner, går upp i kronorna och får en snabb utveckling då. Och man röjer även underväxt så man slipper de här torra små träd i, som kan brinna rätt bra. Social, sista scenariot här då. Och det är ju det är samma arealer som i dagens skogsbruk då. Tätortsnära 55%, produktion på 16 då. Och målet är att sociala värden gynnas då. Och det vi kom fram till i samråd med Andrew och Björn som var med i projektet också, det är det här med att vi vill ha en variation i olika typer av skog. Vi vill inte ha bara den här pelarsalskogen, utan vi vill ha en variation då. Det kan vara rena tallskogar, rena granskogar och blandskogar och rena lövskogar då. Man vill ha en variation, inte bara en typ av skog så att säga. Ökad omloppstid är ofta positivt va. Mindre andel kalmarker, mer större träd. Och man sparar träd efter avverkning. En viss ökad andel hyggesfritt. Tänka sig skärmställning av tall, att man inte blir den här kalmarkskänslan. Och man ser till att inte skogen blir för tät. Att man har en bra genomsikt. Och man klarar även här FSC. Jag tänkte visa lite den här sociala scenariot där. Den här bilden tycker jag illustrerar ganska bra då, den här diversa skogsskötseln. Största delen siktar man mot en blandskog, då, tätortsnära blandskog. Det är den största arealen. Men man har även tall tätortsnära, att man siktar att bibehålla dominerat av tall. En viss andel gran och en viss andel mer eller mindre lövdominerade skogar. Då. Man siktar att man bibehåller eller skapar den typen av skog. Då. Sen finns det en del här som är som kan ligga inom tätortsnära också, friutveckling till exempel. Så det är den delen då, där man inte har någon skötsel, den här delen. Men här har man ju NS, där har man en viss skötsel. Då. Och PF, det menas förstärkt hänsyn till naturvården. Det kan ju vara nära vattendrag och sånt. Så det här är ett exempel, jag behöver inte titta i detalj, men man ser på den här kartan, det är Södra berget, det är ett friluftsområde, man har en skidstad, en skidbacke här. Många besökare, och här har man ju en variation då, hur skogen, både hur den är idag och framförallt hur den kommer att se ut i framtiden också. Den blå delen, det är den största arealen är blandskog, där man siktar på att få en tallgranlöv blandning då. Men man har även en ganska stor andel fri utveckling. Man har några få bestånd här med rena lövskogar. Men man har även ganska mycket tallinriktat skogsbruk så man ska bibehålla en talldominans. Då. Men då får man den här variationen i tanken. Då. Vad tas inte med i Eureka då? Ja, det är de här
jätteviktiga åtgärderna som det kan ju vara omvårdnad av enskilda platser och objekt. Det här är sånt som ofta kostar lite pengar, men väldigt viktiga då. Alltså de här enskilda träd, alltså riskträd, det kan ju stå träd som står nära stig som har dött eller på väg att dö. Man måste plocka bort dem av säkerhetsskäl då. Underröjning är inte så jättebra hanterat i Hyreka. Det kan ju vara en viktig åtgärd också. Så att man får lite sikt inom i skogen då. Lite resultat då. Årlig avverkningsnivå. Det man kan se längre bort i tiden här från idag och 100 år framåt. Simuleringen körde vi 100 år framåt då. Man ser att högst möjliga avverkningsnivå, det ligger den inte helt överraskande produktionsscenariet på. Och lägst ligger det sociala scenariet. Det som är intressant första 15 åren kanske, det här scenariet vind. Det ligger klart högst i avverkningsnivå första 15 åren, 15-20 åren. Och det är för att man lite grann man avverkar den mest stormutsatta skogen. Så man minskar den arealen skog som är känslig för storm då, i det scenariot. Årlig inbindning av kol i träd och mark. Här ser man att dagens och det sociala scenariot är väldigt likt. Det binds in kol årligen här i kommunens skogsmark då, både i träd och marken. Anledningen till att det binds in mest här är att virkesrådet ökar mest i de scenarierna. Man hade ju lägst avverkningsnivå där. Och det ser man ju här också att det här vindscenariet binder in minst i början, första 50 åren. För det är man tar bort den där stormkänsliga skogen med ganska höga volymer. Rätt mycket granskog också antagligen. Rekreationsindex. Då kan man säga att 0, där vill ni inte befinna er i skogen. Och 1, där vill man gärna vara. Lite så kan man säga det. Men det är ett index mellan 0 och 1. Relativt trubbigt. Men man ser ju där att rekreationsindex för social och dagens, det ökar då i medeltal. Och det som är plus i den här modellen, det är om man har olika ålder i skog, man har mer lövträd och grövre träd, alltså diametern på träden är grövre. Man vill inte ha många små träd, det har det att göra med sikt genom skogen och svårt att ta sig genom skogen. Man vill absolut inte ha avverkningsrester, man vill inte ha för mycket döda träd. Man vill inte ha markskador heller. Och man ser att ja, de rekreationsindex ökar för de här för de tre scenarier egentligen, även brandscenariet där. Man har mer lövträd i brandscenariet än man har i till exempel virkesproduktion då. Årligt netto. Hyreka räknar på netto, årliga netton för föryngringskostnader, röjning, gallringskostnader, avverkningskostnader. Men och så har man intäkter från timmer, massa ved, eventuellt lite så här, grenar och toppar och så. Men man räknar inte med de här, man har inte med de här förvaltningskostnader, vägkostnader finns inte med. Flytta maskiner, reservatskötsel. Så det här är en netto som kanske inte skogsbruket riktigt ger då, om man tänker på de här övriga kostnaderna. Men man kan ju se att det är en klar skillnad mellan ett virkesproducerande skog jämfört med det skogsbruk man har idag, den här gröna kurvan då. Sen kan man ju fråga sig om det där är dyrt eller inte. Om man, det skiljer ju en och en halv miljon. Nu får Cecilia Hans rätta om jag var fel, men de har pratat om ungefär 200 000 besök i skogen i södra bergetområdet per år. Ja, ursäkta. Ja. Vi kan sammanfatta besöksnäringen norra berget och södra berget är 500 000. Ja, så det blir ju, om man räknar per besök Hans, så blir det ju, det blir ju 500 000, det blir 2-3-4 kronor per besök i anpassningskostnad om man tittar rent på bara nettointäkterna. Sen kan ju de här övriga kostnaderna kosta olika mycket om man ska ha ett, ja, det kostar väl mer för ett rekreationsinriktat skogsbruk.
Men det blir, det kanske kostar 4-5 kronor i anpassning då, väldigt grovt räknat, för per besök. Det får man tycka vad man vill, om det är billigt eller dyrt, men det, i min värld känns det ganska billigt jämfört med andra saker som kommunen. Om man tänker sig simhallar och så, vad det kostar per besök att ta en förbättrad skog. Lite indikator, den sista tror jag, kring biologisk mångfald, död ved i brukad skog. Jag har inte med den här reservatsdelen då, för den är ju lika för alla scenarier då. Då ser man att det är väldigt lite död ved i skogen i början här. Och det här är ett antagande, för det fanns inga siffror i utgångsläget. Det kan ju ligga högre också. Sen ökar det väldigt mycket här, men i förutsättningarna har vi sagt att man tar inte ut några träd som dör i skogen, vilket kanske är en förenkling, för det kan ju vara de här riskträd och sånt. Då skulle den här, speciellt i sociala och dagens här, så skulle man ju kanske ha betydligt mindre mängd död ved än den här visar då. Det är en sån här analys man kan dra då från, beroende på vilka förutsättningar. I systemet kan man säga att man tar igen hälften av träden som dör. Då hade den här kurvan förstås varit lägre. Då. Så några slutsatser från min sida är väl att det är viktigt med dialog i framtagen scenarier. Då, att det blir relevant för beställare. Jag skulle kunna själv skissa på olika scenarier och bara göra beräkningar, simulera dem. Då, men då skulle det inte bli lokalt anpassat. Ett exempel i det här fallet var det här med föryngringen där som Sundsvalls kommun. Det är lite speciellt. Man planterar ganska få planter jämfört med vad man gör normalt i skogsbruket. Men man får ändå fina föryngringar. Man har väldigt mycket uppslag och löv till exempel. Så man stoppar in betydligt färre planter än man gör i vanliga fall. Och man har ingen markberedning heller normalt. Det är tillgänglighet på skogliga data, kartor och god kvalitet är förstås viktigt. Och så är det ju viktigt att kommunicera. Allt kan ju inte hanteras av hur ekar. Till exempel risker och kostnader. Alla risker kommer ju inte med här. Det här med längre omloppstider i olika scenarier. Det kan ju innebära högre risk för stormskador. Då. Och det är inte en plan utan det är ett beslutsunderlag. Då. Och så var det jag sa här. Att det känns som ändå att en anpassning är relativt låg kostnad per besök om man har väldigt många besök som man har i Sundsvall. Då. Det var några slutsatser. Då ska vi se då. Just det, leverans från projektet. Då. Det finns en rapport, Skog, SLUs rapportserie där, nummer 1 2022 där, som man kan ladda ner och läsa. Sen finns det något som levererades till Sundsvall. Det var mer detaljerade resultat i en Excel-fil där. Levererades också. Så det var leveransen kan man säga. Just det, nu tänkte jag släppa in Hans och Cecilia igen. Det här har ju gått ett och ett halvt år sedan projektet egentligen var klart. Då. Vad har hänt sedan dess och hur använder ni det här då? Börja. Ja. Nej men vi har ju tagit med oss den här analysen in i vårt arbete för att kunna jobba framåt. Och precis som säkert i många andra kommuner så jobbar man mycket nu med klimatomställningen. Så att vår plan just nu det är att ta och uppdatera den skogspolicy som vi har idag och att använda det här som ett underlag för att anpassa inriktningen på skötseln av skog. Dels för att nå både kommunens målsättningar men också andra målsättningar. Att arbeta mot både nationella och internationella miljömål. Och för att få en bättre anpassning på skötseln. Och också kunna belysa vart det behöver förändras på olika sätt. Så att ja, det är ett spännande jobb som vi har framför oss. Det är också, ska jag säga, det som vi gjorde analysen på, det var ju den skog som ligger på planlagd mark. Vi på den mark som är planlagd för park- och naturmark, där har vi inga analyser gjorda i större omfattning. Nej, för vi har ingen skogsbruksplan på det. Men med ett sånt här arbete så ser vi ju
värdet av att kunna ta fram skogsbruksplaner även för den marken. Och det har också blivit mycket enklare att kunna ta upp den frågan och lyfta det behovet när man har den här rapporten med sig. Så att, jättebra. Hans, vill du ta över lite? Ja, jag vänder mig till den verkliga vardagsdriften då. Jag kan säga det, sen Tony presenterade här så har jag fått en väldigt stor framtidstro trots de katastrofer som vi har haft med skogen. Och det är så att när man har så enorma skador på skog så blir ju hopplösheten lite tung med hur ska jag kunna drifta den areal som är kvar som behöver skötas för framtiden. Det här ger mig ju ett verktyg för att motivera att få nya färska medel att omvända till att avkastningen ska slopas och vi behöver färska pengar för en ny inriktning och en ny skogsklimatanpassad skötsel. Och motionerna som nu haglar framåt pekar ju på att skogen har fått en renässans. För 30 år sedan så existerade inte bokstaven när jag började. Och då var det bara pengar och industri. Så att jag kommer att sluta min bana med att vi kommer få ett grönt sätt med andra värden som speglar vad Sundsvall erbjuder medborgarna. Jag är väldigt positiv till framtiden. Och det här är ett bra stöd för mig. Jag jobbar rent ur synen verklighet med skogen att sköta. Ja, jag är jättenöjd. Ja, tackar. Då ska vi se. Jag vet inte, Tony, ska vi nämna lite grann vad det innebär att drifta en sån här mark? Vi har ju inte presenterat den verkliga kostnaden för skötseln idag. Och det kostar ju oss ju grundläggande driften 1,2 miljoner innan vi börjar prata om vad vi ska generera till kommunen. Så vår verksamhet kostar 1,2 miljoner varje år innan vi kan börja tillgodoräkna oss intäkter från skogen. Tittar man på scenarier så ser vi det att det är en ganska svår ekvation med den skog som vi har kvar idag. Med de andra värdena som vi återspeglar, dagens och sociala värden, de är ju ganska intressanta, liksom brandscenariet. Det gör ju att det finns en möjlighet att föra in nya pengar mot nya värden. Ja, så säger en skogsförvaltare på saken. Ja, tackar. Men jättebra. Tack så jättemycket, Torgny. Ja, Silja och Hans. Ska vi gå över till frågor då? Vi ska se.